Då är det öldags igen på Kullerbergs YouTube-kanal. Ölkanalen för ölnördar. Jag kommer spela in den här på nyårsafton, men jag kommer släppa den på nyårsdagen. För jag ska börja dricka den här ikväll. Så att det här är en Delirium Tremens. Och det är en 5 liters festfat. Den kostar rätt mycket pengar, men jag ville testa den ändå. Och grejen är att du kan ju köpa de här i flaska, men jag tänkte, vad fan, jag kör den ändå. Eftersom att jag gillar belgiska öl och jag hoppas att den här är god. Och det är från bryggeriet. Det står här nere, bryggeriet Huyghes. Huyghes. Bryggeriet alltså. Och det är en 8,5% öl. Och det är Belgian Family Brewers. Och så står det lite text här bakom. Det är inte så mycket. Och det här är ett glas på hur ölet ser ut i glaset. I deras egna glas. Och här står det hur man ska öppna den. Så inga konstigheter. Jag undrar vad det är bäst före datumet på den här. Det står 13.09.2022. Så jag vet inte hur färsk den är. Ja, nej men vi kör igång direkt. Jävligt fin kagge. Det är precis som Stigbergets West Coast som jag testade där för för någon månad sedan. Samma typ av kagge, men den här kostar alltså 600 spänn. Men skitsamma, det är kul. Jag gillar att spendera pengar på bärs. Så först man ska dra ut den här. Så man behöver inte vara så försiktig. Så nu har jag dragit ut kranen. Det är steg nummer ett. Så kranen är utstycken där. Nummer två, det är att man drar ut kolsyrepatronen. Ja, det hörde man. Och den är hård som fan nu. Men den ska kunna gå hela vägen. Så, nu är den hela vägen. Sådär. Och nästa steg, det är att hälla upp ölen. Svårare än så är det inte. Jag hoppas att den här är god, annars så är det slöseri med cash. Och Delirium Tremens, en rosa elefant på. Delirium Tremens är en psykisk sjukdom. Jag har jobbat inom psykiatrin och jag har sett riktig delirium. I Sverige kan de säga dille. Personen har fått dille och det är en extremt farlig sjukdom som kommer från att man har konsumerat kraftigt mycket alkohol under en lång period. Du har kanske druckit en vodkaflaska varje dag. I typ ett halvårs tid. Och man kan inte direkt sluta då med alkoholen. Utan du måste trappa ner den. Eller så får du bli inlagd på psykiatrin. På avgiftning. Men en del personer som det gick 2-3 dagar. Och de hade inte druckit någon alkohol. Så började de se saker. De fick dille. Så de fick psykoser. De såg saker som inte fanns. Och det kunde sluta med att de kunde dö genom att de kunde få världens största kramper. Att de började krampa så att de får en hjärtstillestånd. Då vet ni det. Delirium Tremens. Bryggeriet vill också upplysa om den. Bara så att folk ska veta att det faktiskt finns. Nu kommer jag säga, jag kommer bara göra lite öl i glaset. Bara för att ge öl i slangen. För det kommer vara mycket skum. Sådär. Jag börjar sådär. Bara för att ge liksom öl i slangen så att det blir en bra upphällning på nästa. Men det kommer ju vara väldigt mycket skum i första, andra, tredje glaset. Men det är gott om man gillar skum. Just Delirium Tremens är ganska nytt bryggeri. Eller det här var deras första öl. Just den här Delirium Tremens. Den bryggdes första gången 1989 tror jag. Eller 86. Nej, 89. Så att den har funnits ett tag nu då. Men inte
Om jag föddes 86 då, så att 89, ja men den har väl funnits i 33 år. Men den har vunnit jävligt mycket priser. Den är en välkänd belgisk öl och man känner igen den på elefanten också. Så ja, men vi fortsätter att hälla upp och ser vad som händer. Den är väldigt klar i färgen. Jag har ju inte skakat den eller någonting. Nu är det ju så här att första ölen kommer alltid bli väldigt mycket skum i de här. Men den är så jävla nice skum. Den är så tjock. Den är så fyllig. Den är så trevlig. Så ja, what can I say? Den här ska serveras också vid ungefär 10 grader. Står det. Tror jag. Eller nej, den ska stå i kylskåpet. Nej, den ska serveras i 5-6 grader. Men den ska stå i kylskåpet i 10 timmar ungefär. Och när du har öppnat den här så klarar den av att hålla den färsk i 30 dagar, står det. Ja. Nej, men okej då. Vi kan väl försöka göra en liten quick review på den här. Den ser ju väldigt klar ut i färgen. Väldigt klar, väldigt tjock skumkrona som ni kan se. Men färgen är väldigt klar, ljusgul. Jag hoppas att den är god, för jag gillar mer de här haziga belgiska ölen. Bubblorna är små och jättetjock skumkrona som ni ser. Den ser ju trevlig ut. Ser ut som en belgisk jävel. Kan man ha den här så att ni ser hur den ser ut. Så. Då så. Hur doftar den då? Doftar lätt maltigt. Doftar sött. Doftar lite banan. Det doftar belgiskt. Jag har läst på lite om just den här. Det är fermenterad 3 gånger. Och de har 3 olika gästsorter i den här. Intressant. Så ja, 3 olika grejer. Men det är intressant öl. Jag tycker så här, vi dyker in och ser om den här smakar gott. Hoppas, jag hoppas. Vi kör. Jag har varit sugen på den här länge. Vi kör, skål. Jag är nöjd. Jag är nöjd. Den är trevlig. Jag vill ha den här nog lite kallare. Men den är brödig. Den är biscuity. Alltså den är lite mariekex över det hela. En trevlig biscuitsmak. Den har den här bananigheten. Och den är ju lite söt, som en bakelse. Den här känns som att det är liksom, du dricker ett bryggeri, eller nej, du dricker ett konditori med olika typer av bakelser, som är kakor. Jävla fin skumkrona, alltså den här är ju alltså sjuk. Men den är också även kryddig, den är spicy, den är, ja men kryddig. Tänker krydder av man skulle kunna säga kardemumma, lite sånt man har på en kanelbulle ungefär, lite åt det hållet, lite kryddigt, trevligt som fan. Den är jävligt fyllig ändå, fast den inte ser ut som det. Den är jätteklar, den är ju, det finns ju ingenting där inne, eller jo, men det finns ju lite sediment. Det finns lite sediment.
jättebra mouthfeel. Just i de här tunnorna också, jag tror att de blir ännu godare. Jävligt lättdrucken. Den har den här värmande känslan, precis som man vill ha en belgare. Det är en 8,5%, så det är mycket alkohol. Men den smakar inte alls alkohol, utan den här är ren. Den är fyllig, den är tjock. Jättebra kropp. Men den är ändå typ medelfyllig. Men kroppen är riktigt bra. De har verkligen fått den här klara färgen ändå. Alltså den är riktigt bra i mouthfeelen. Riktigt bra. Men ni ser ju skumkronan, alltså. Den är ju helt sjuk. Helt sjuk. Mm. Det här är en fantastiskt god belgisk öl. Superlätt drucken. Den är lite sweet. Den är, man känner de här belgiska gästerna. Och den är lite bananig. Ja, nej, den här är ju en jättebra öl, tycker jag. Jag är glad att jag testade på den här 10 liters dunken. För jag såg på YouTube att det är inte många som har lagt upp just den här 10 liters. Så jag tänkte, eller 5 liters dunken. Så jag tänkte, ja men fan, jag slår till på den. För grejen är att jag såg att den var så här blå. Den är snygg. Tjejen vill säkert ha kvar den här burk eller den här fatet och typ klippa upp den och kanske göra någon jävla kruka av den eller någonting. Men jag tycker att den är jävligt trevlig. Rosa och blått och... ja, varför inte? Jag gillar att spendera pengar på bira och göra reviews på dem. Men vad får den här i betyg? Är den godare än till exempel Duvel? Alltså, de är lite annorlunda. Duven är nog lite spretigare, lite mer carbonated. Den här är inte lika kolsyra. Den här är väldigt lugn, chill. Den här är lite mer oljig, lite tyngre på något sätt. Samtidigt som duven kanske har mera smak på vissa ställen. Medan den här är mera som en tung bakelse som är klar i färgen. Så att det är intressant. Så de är ganska lika men ändå inte. Och den har ju en humlesort här inne, men den är ingen sån här extrem bäska, utan det är någon form av humle, men den är väldigt låg bäska. Låg bäska, men den är med hela tiden. När man dricker den här ska man tänka på jäst, man ska tänka på malt, man ska tänka på de belgiska gästerna. De har 3 olika gäster här inne. De har fermenterat den här 2 gånger och sen en gång sista i flaskan blir det då. Blir som att den blir fermenterad i den här. Nej, men jag tycker den här är riktigt trevlig. Jag har väl gett Duvel 3,75. Men jag har sagt hela tiden den förtjänar en 4. Jag har druckit en del öl. Men jag har aldrig druckit en öl, belgisk öl, som är klar i färgen. Som smakar så här gott. Det har jag inte. Men vad ska jag ge den här i betyg? Det är ju det. Just nu smakar den riktigt bra. Jag tror att om jag kyler ner den ytterligare så kommer den här bli riktigt gott. Men vi tar en sista klunk här så ska vi se om vi landar på en... Ja, vi får se. Alltså, den är superlättdrucken. Jättebra öl. Smakar ingen alkohol alls. Den är brödig, den är mariekexig, den är biscuitig, den är lite spicy, den är bananig. Den har den här värmande belgiska känslan som en sån här ska ha. Vi är nästan uppe på en 4 faktiskt och snokar. Men jag vet inte om jag riktigt är på en 4. Kanske att jag kanske hamnar på en 4. Det här är en jävligt bra öl. En jävligt bra öl. Faktiskt, det är det. Jag tycker om den. Superlättdrucken. Alltså det säger allt att den är så jävla lättdrucken. Jag förstår varför den här är så jävla trevlig. Och varför den har fått den uppståndelsen den har fått i just Belgien. Vunnit mycket priser och sådär. Bäskan är ju låg. Den har ganska hög sötma. Och den är medelfyllig. Men kroppen tycker jag ändå är rätt så full. Alltså den är... tung liksom. Den är bra mouthfeel. Jag vill ge den en 4.
Men jag vet inte om jag kan ge den en 4. Jo, men jag kan nog ge den en 4. Jag kan nog ge den en 4. Jag tror att jag ger den en 4 i alla fall. 3,75, det känns lite sådär. Nej, den är lite bättre. Jag tycker faktiskt att den här är en riktigt trevlig. Klar i färgen. Fin, smakar bra. Det är en 4. Eller så är det en 3,75. Oavsett så rekommenderar jag att ni testar Delirium Tremens. Det är en jävligt god öl. Jag ger den en 3,75. Men fortfarande en cooler beer approved. Jag tycker att man ska testa Delirium Tremens. Det är ingen dålig öl. Alla kanske inte gillar den. Men tänk på hur lättdrucken den är. Och den smakar som ett bakverk. Så jävligt bra öl. 3,75 kommer jag ge den här. Skitbra bira. Och det ska bli trevligt att dricka upp hela. Och bli som den här elefanten. Man blir som den. Så det var allt för mig. Tack för att ni tittade. Och ja, det är nyårsafton för mig idag. Så att, men jag släpper den här på nyårsdagen. Så hoppas ni hade en jävla bra nyårsafton. Och ring, krocka, ring in det nya året. Så ses vi igen på... Och få en riktigt bra 2022 ölresa. Precis som 2021 har varit. Ja, det var allt för mig. Häller upp en sån här. Sista upphällningen. Ja, det där får bli bra. Ja, och så kör vi en skål där hemma. Och god fortsättning. Hej då.